spikar de på fläten. Ja, det är det som är... Jag håller ställningen så kan rulla på den. Det är ju trist. Jag läser ut allting. Ja. Det är inte lite om lock. Vi lägger den så. Vi lägger stoppa på en lock nu. Nej då, det är inte. Jag har sådana skoskor på botten där. Jag får skruva på något istället. Ja, jag tänkte så skjuter man väl några styrka på vägen. Ja, jag tänkte att det också få... Ja, gör ut det. Jag har aldrig gjort någon bil. Vad gör ni? Mm. Ja.